jag tycker mest om internetdagarna är att det alltid är en härlig mix på olika ämnen och saker. Även om man går ett spår så är det alltid olika perspektiv, vilket gör att jag tycker man kommer härifrån med mycket tankar och inspiration. Det tycker jag är jätteviktigt. Det jag tar med mig från årets internetdagarna är en väldigt hoppfull stämning. För att även fast det är mycket som pågår med tekniken och digitala som kanske inte alltid är superbra för oss, så upplevde jag att många av dem jag har lyssnat på idag har kommit med väldigt mycket positiva inspel på det planet. Och framförallt den här känslan av att vi som medborgare, vi som människor, vi kan faktiskt vara med och påverka och vi kan skapa förändring. Vi kan vara med, men vi måste veta vart vi vill komma med tekniken. Och det tycker jag är ett jättebra fokusområde. Jag är väldigt glad att det fick så stort fokus i år.